Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med ATG. Höj mästerskapstempen. Spela på VM hos ATG. Simors sändningar från fotbolls-VM. Streama från 249 kronor i månaden. Carlsberg. Alcohol free. What's your game day ritual? Är vi igång. God morgon och välkomna till Fotbollsmorgon. Det är söndag den 4 december och det är Fotbollsmorgon nummer 85. Jag, Axel Insulander, sitter här tillsammans med Christian Borell och Samuel Lichholm. Och om man bara ska börja lite kort kring gårdagen. Vi har Holland och vi har Argentina vidare. Samuel, vad säger du om Hollands insats mot USA? Ja, väldigt Louis van Gaalig, att det krävs inte. De hade USA typ 60%+ bollinnehav, men skapar väl nästan ingenting då. Och Holland skapar ganska mycket. Jag tycker det var deras bästa prestation hittills. Hur mår du annars idag? Bra. Du var lite sliten när du kom in. Ja, men jag är lite trött. Det blir praktik på dagarna och så blir det här på helgerna. Så att det blir hem och sova efter det här. Men du har en glad söndagsfärg. Ja, jag tänkte att jag ska, om fjäll kör äntligen måndag på måndagar så kör jag väl Sunday's Club. Ja, precis här. Så att det kanske blir tradition här på söndagar. Ja. Christian, hur står det till med dig? Jo då, det är bra. Det är bra. Mm. Hur smakar en kvartsfinal mellan Argentina och Holland för dig? Ja, alltså det är ju, ja, det smakar bra. Mm. Men jag vill ju att det ska bli ett visst resultat. Och det är ju klassmotstånd Holland. Mm. Det är ju bara att konstatera det. Och sakta men säkert känns det som att man kanske äter sig in i turneringen. Jag håller med här om att det var ju den klart bästa insatsen hittills. Då. Så det går väl till och med att argumentera att ja, men det där såg väl kanske mer än tillräckligt bra ut. Det kanske till och med såg bra ut. Mm. Lite oväntat, eller? Ja, absolut. Alltså, jag tycker egentligen att typ Cody Gakpo har gjort så att de har tagit sig vidare i mästerskapet. De har haft en väldigt enkel grupp, ska jag säga. Men utöver det så tycker jag att den här matchen så skapar de... Men de skapar också väldigt lätt målchans. Alltså, den amerikanska liksom, försvarslinjen, eller försvarsspelet, är ju... Det typiska exemplet är väl 3-1-målet när Denzel Dumfries står och vinkar med handen i 6 sekunder bakom en hel amerikansk backlinje och ingen orienterar sig 5 öre. Så att de skapar väldigt mycket målchanser, väldigt enkla målchanser, men de gör en stabil match. Jag tycker det är deras också mest stabila match under mästerskapet. Så att de taktar väl på. Så är det. Jag tänker att vi ska återkomma lite mer till matcherna som spelades igår. Vi ska givetvis prata om de som spelas idag också. Vi har Frankrike mot Polen, vi har England mot Senegal. Återkommer mer till det. Vi ska prata lite om Pelés status som just nu befinner sig på sjukhus i São Paulo i Brasilien. Vi ska prata med Elisa Palja som är vår Brasilien-expert här i Fotbollsmorgon och prata lite med henne om Pelé och hans status i Brasilien. Lite snabba headlines. José Jiménez kan enligt Mundo Deportivo stängas av i 15 matcher efter att ha armbågat en FIFA-delegat i huvudet. Även Cavani kan straffas efter att ha knuffat omkull VAR-skärmen. De där bilderna när han lackade ur lite i Cavani. Men det tycker jag inte är så farligt med ett armbåge. Alltså, nu vet man inte heller hur... Alltså, min första tanke med det med Jiménez är ju det att det kan ju ha varit en klassisk filmning. Alltså att det kan viftas en armbåge. Det behöver inte nödvändigtvis vara liksom en hård armbåge. Utan det kan vara liksom ett FIFA... Det känns som FIFA skyddar FIFA lite som disciplinnämnden i Sverige. Att får du ett rött kort direkt i Sverige så blir du alltid avstängd en extra match. För att de liksom skyddar sig själva lite. Och det är min spontana känsla här som inte har någonting på det här egentligen. Det kan vara hur fult som helst. Och är det fult så ska han ju stängas av. Men det känns lite som att man skyddar sig själva här. Oavsett liksom intention eller... Jag gillar ju spekulationen i att FIFA-delegaten liksom filmar här. Den såg jag inte riktigt komma, måste jag säga. Jag vill nog ha det till att det har varit kontakt i alla fall. Va? Ja, men det kan ju vara så här. Någon tar dig på axeln och du kommer upp med den. Så här, vad händer här? Och så är det lite liksom touch och så är det då liksom kalabalik. Men är det liksom en...
är en UFC-armbåge här, då är det klart att han ska stängas av. Men jag vet inte, det känns bara som de... Men i fotbollsvärlden 2022 så finns ju allting på film. Alltså det är klart att det finns någon mobiltelefon som har det här. Så här att FIFA-delegaten då skulle kunna komma undan med och filma här, det tror jag inte. Nej, och det ska dock, då har jag en jättekort anekdot här från när jag fick ett direkt rött och det är såklart matchen filmades i Division 1 i Stockholm för ett gäng massa år sedan. Där en kille går bakom min rygg, alltså så, och örfilar en annan spelare så, och jag får röda kortet. Vi har det här på film, så att det är inte jag som gör det här. Jag skickar in där så att ni har tagit fel spelare. Jag ska inte ha det här röda kortet. Motiverade med filmslut, fick ändå ytterligare avstängning. Så det är ju så här de här olika nämnderna jobbar. Det är det jag menar. Allt finns på film, men det spelar inte så stor roll när det kommer till kritan. Nej. Spännande. Udda. Vi får se var det landar i, helt enkelt. Ytterligare en headline är då att Senegals förbundskapten Aliou Cissé kan missa åttondelsfinalen ikväll mot England på grund av feber. Får vi se hur det påverkar. Ja, men det där fixar väl en afrikansk medicinman utan större problem, eller hur? Det ska ju inte behöva vara några problem. De fixade ju inte Mané bara inför mötet. Nej, det gjorde de ju bevisligen inte. De gick till fel häxdoktor. Men de fixar mycket, va? Så kan vi säga. Men feber kanske är lättare att lösa. Och Brasilien med flertalet skador. Vi har Gabriel Jesus och Alex Telles som ser ut att missa hela mästerskapet. Utöver det även Danilo, Alexandre och Neymar med lite skadebesvär. Ja, det största frågetecknet är väl hur Neymar kommer, om han kommer ens spela den här matchen. Det är väl det största. Det tråkigaste jag tänker med Gabriel Jesus är för Arsenal. Jag vet inte hur skadad han är. Vad tror du jag sitter och tänker på? Att Arsenal som går som tåget här och kanske, men i alla fall topp tre viktigaste spelare. Eller den viktigaste, det beror på vad man säger. Jag hävdar att det är den viktigaste. Det är den skadan jag i ett Arsenal-perspektiv har gått och, alltså, inte väntat på, men liksom fruktat. Och så kom den nu. Otroligt. Men jag skulle lägga till typ Alex Telles är ju, alltså, han kommer inte göra någon skillnad för det brasilianska landslaget, så det är ju inget tapp. Nej. Men Jesus tänker att också ett större tapp för Arsenal än för Brasilien. Och så får vi se hur det återhämtar sig. Neymar, så är ju nästan allt lugnt, skulle jag vilja säga. Då vinner de. Sen har ju lite bestämt sig, verkar som att Richarlison är nummer ett där på forwardspositionen. Sen är ju Gabriel Jesus en super sub, får man säga. Till skillnad från kanske Lautaro Martinez. Ja, som verkligen. Får återkomma till. Ja. Eller inte. Fast han är kul. Just nu är han väldigt kul att skämta om i alla fall. Ja. Lite så. Vi får se om vi har Elisa Palja med oss. För som sagt så... Enligt lokala medier i Brasilien så ska fotbollslegendaren Pelé ha lagts in för palliativ vård. Men senare igår lördag så tillbakavisades uppgifterna av sjukhuset. Och Pelé skriver själv på Instagram att han mår bra efter omständigheterna. Nu ska vi prata med Elisa Palja, vår Brasilien-expert. God morgon. God morgon, Elisa. Hur står det till med dig? Det är bra med mig. Hur är det med er? Jo tack, det är bara bra. Elisa, vad är det senaste som du har nåtts av kring Pelé och hans hälsa? Så det senaste som jag läste är ju det som du sa, liksom att han är inlagt på sjukhuset för palliativ vård eftersom hans behandling för cancer inte verkar längre. Och att han har en luftvägsinfektion men att han mår bra och han behandlas för det. Så palliativ, liksom, vi vet vad det betyder. Det betyder att, liksom, att cancerbehandling inte funkar längre och de försöker göra så att han har en bekväm tillvaro och, liksom, och kan må bra av den här tiden, liksom, inför att cancer kommer förmodligen att ta över. Och det är ju såklart ha mycket reaktioner, liksom, i Brasilien. Väldigt mycket reaktion på nätet av, liksom, att fans som önskar att han kan se hela VM, för att det finns en väldigt stor förtroende att vi kommer att vinna den sjätte stjärnan på tröjan för honom, så att han kan få det, liksom, som present. Och att, liksom, att Seleção kommer att spela för honom, liksom, de kommande matcherna också. Vad skulle du säga att Pelé betyder för Brasilien? Ja, alltså, igår hade jag en väldigt lång diskussion med mina kompisar i Brasilien via WhatsApp. Och vi pratade om betydelse för honom, liksom, för Brasilien.
är enormt. Liksom. Pelé har varit nu en del av, i min generation till exempel, så kom mycket, mycket senare när han blev den största stjärna i Brasilien. Han har alltid funnits där. Vi vet inte hur livet är utan Pelé ska vara vår största symbol och som vår diplomat. Och han har representerat allt liksom som är bra med den fotbollskulturen som vi har i Brasilien. Och fotbollskulturen är ju den största lim i brasiliansk kultur och vad, vilka vi är. Mm. Så liksom från första början när fotboll kom till Brasilien så var det en elitsport. Och det var ju väldigt kontroversiellt att svarta män skulle spela det. Och när i 58 när de vinner plötsligt VM och den huvudrollen i hela VM då är en svart man. Det hade en stor betydelse för hela landet. För att plötsligt liksom de som kommer från fattiga förhållanden är de som är svarta. Plötsligt känner att, liksom, att de kan spela fotboll och de kan vinna. Och de kan bli liksom en storstjärna för Brasilien. Deras liv kan förändra. Mm. Så bara från det till att, liksom, att han har mer eller mindre varit med alla sportsevenemang. Varit en del av liksom, diplomatiska förhandling liksom, för Brasilien. Han har ju alltid funnits där. Mm. Han har spelat gitarr på tv med artister som är jättestor i Brasilien. Han har dejtat supermodeller. Så han har varit en del av vårt liv liksom, för så många olika delar. Liksom. Så det är extremt nervös också att, liksom, att han inte kommer att se hela VM. Mm. Och dessutom liksom, om vi skulle vinna hela VM, att han inte kommer se det. Men oavsett om han är med eller inte så kommer liksom en vinst i det här VM vara dedikerad till Pelé. Mm. Om man kollar på Neymar till exempel, han känns som att han är lite mer kontroversiell och att det är lite delat om honom bland folket. Är det så att Pelé är, han är älskad av i stort sett alla? Ja, det är mycket så, absolut. Neymar är inte uppskattat av alla. Men Neymar har mycket att bevisa fortfarande. Mm. Om man skulle jämföra med Pelé liksom, Pelé är ju den som alla älskar och liksom, även om han har haft några kontroversiella liksom, händelser i hans personliga liv så är han fortfarande en spelare som alla ingen kan snacka skit om Pelé som spelare och som idol för Brasilien. Och nu, det här VM är ju den där VM där Neymar måste bevisa sig som idol för Brasilien. Eftersom han har supportat Bolsonaro, han har varit en del av det fördelning av Brasilien liksom, som befolkning. Liksom, att vi har varit liksom 50-50 mot varandra. Så jag tror att det här är ju också VM. Det här VM har ju en jättestor betydelse för Brasilien på en annan nivå. Mm. 2014 när vi spelade hemma i Brasilien. Jag var där och kollade på matcher liksom, och var med och liksom, såg alla matcher på plats. När vi förlorade den där hemska, traumatiska 7-1 mot Tyskland. Mm. Där på något sätt liksom, försvann en stor del av vår identitet som nation, som land. Liksom, hur kunde vi förlora på det sättet på VM och hemma? Mm. Nu 2022, det är 20 år efter vi vann VM sist. Och det har varit en väldigt turbulent period för Brasilien liksom med politisk fördelning för hela landet, mm. med konflikter internt, med våld, med kris och, liksom, och allt möjligt. Så nu känns det som att liksom, det finns en chans för Brasilien att enas igen runt fotboll. Och att kanske Pelé är den huvudpersonen som kommer kunna förenas också oss. Med Neymar på spetsen där liksom, som måste ju tillsammans med Richarlison och alla andra spelare leverera de här resultaten. Men att vi kan enas för att hoppas att vi kan få den här sjätte stjärnan på tröjan. För Pelé är ju en enorm, det finns en enorm kraft i det, liksom, att det om mm. det där skulle hända. Hur tror du att hans status påverkar landslaget? Jag tror att det påverkar mycket. Ja, jag tror att det påverkar mycket. Jag tror att liksom, det finns en känsla av stolthet som byggs på nu. Liksom, att göra bra
matcher och vinna och kunna liksom ge det som en present till Pelé. Och skulle det vara liksom att det värsta scenario händer, så skulle jag nu tro att det blir en ganska stor slag för Seleção också, liksom att de kan känna en stor sorg för att förlora Pelé. Vad säger du om Brasiliens VM hittills? Ja, jag tyckte om de första två matcher. Matchen mot Kamerun var ju en besvikelse såklart. Vi har historiskt sett alltid spelat lite dåligt mot Kamerun. Men det var onödigt. Så alla var lite så här. Jag känner mig också så här lite chockad. Bara så här kan vi inte spela. Så här var det inte där vi spelade första matchen. Så nu är det upp till bevis. Men jag tycker att vi har en större chans och vi har en bättre landslag än vi hade 2018 till exempel. Och vi har ju också den där psykologiska delen som jag pratade om, liksom, som är mycket mer kraftfull i år än det har varit då senaste VM. Så jag känner mig hoppfull och positiv, men lite försiktig också. Med, som ni pratade, liksom, det är många som har skadat sig. Vi har varit väldigt beroende av, liksom, av vad som hände på sidorna. Vini Junior har varit den som drev liksom, extremt många möjligheter på första matchen tillsammans med Richarlison. Vi har haft liksom, nu olika konstellationer på matcherna också. Så nu när det är den där fasen, det vi kallar i Brasilien för mata-mata, alltså man dör eller fortsätter. Det liksom, det är på allvar. Man kan inte spela som man spelar mot Kamerun. Liksom. Man måste liksom tänka på nu är det skarp läge. Och om man skulle ta sig först och främst till en semifinal, så skulle man ju då kunna ställas mot Argentina. Är det någonting man undviker eller som man ser fram emot? Jag personligen skulle säga att man undviker. Samtidigt liksom historiskt så har vi spelat bättre. Alltså Argentina, det är ju en team som spelar framåt. Och det blir ju lättare för Brasilien att spela framåt också. Men jag skulle säga liksom att det blir alltid nervöst om man spelar mot Argentina. För det är ju det är ju krig. Det är inte bara en match. Det är ju mer så här. Du vet, brassarna, vad de än är i världen, de sitter och kollar på Argentinas matchen och hoppas att de ska förlora. Så det finns inte sådär sydamerikansk broderskap liksom känsla. Det är liksom, vi kollar på Argentina för att se dem förlora. När de inte förlorar så är vi besvikna och bara, okej, vi måste gå vidare. Men jag skulle helst inte se det. Nej, för annars är det väl, det är bara guld som gäller för Brasilien. Eller hur ser man på det? Ja, det är det. Det är det. Jag skulle säga att liksom att gå hela vägen till finalen och få silver är inte en stolthet. Nej. Ja, Elisa, vi stannar där. Men stort tack för att du tog dig tid att vara med. Tack själva. Tack så mycket. Hej. Ciao. Hej. Vad tänker du, Christian, när man säger namnet Pelé? Ja, att det är en väldigt, väldigt stor fotbollsspelare såklart. Mm. Sen så älskar jag diskussionen om man är den största genom tiderna. Är han ens den största genom tiderna i Brasilien? Jag älskar den diskussionen också såklart. Mm. Att han är en av de främsta, absolut. Mm. Tittar man på hans tre VM-titlar, vilket ju man väldigt ofta gör och väldigt ofta är med i tre VM, det är fantastiskt liksom. Och så. Han är den enda som har vunnit tre världsmästerskap. Ja. Och så har vi 58 första i Sverige då, där ju någon slags liksom, superkärlek till Pelé av olika anledningar över hela världen, ja, men extra mycket i Sverige. Vi är ju verkligen Pelé-drabbade. Men han började ju med att inte spela 58. Och sen så 62 så sträckte han ju sig nästan direkt i gruppspelet. Och Garrincha var den som såg till att det VM-guldet blev till. Och sen så blev man ju söndersparkad 66 i England. Och sen så var han riktigt bra och dominant 70. Mm. Så att det finns ju saker att reflektera över i hans VM-historia. Mm. Även om det då har resulterat i tre guld.
för honom. Mm. Alltså, man ska inte spekulera för mycket så, men om det värsta skulle hända Pelé nu under mästerskapet, om man kollar på matchen som Elisa nämnde, 7-1 förlusten mot Tyskland, då kom de ju också till matchen när landet var i sorg i stort sett efter att Neymar hade skadat sig, och de stod, alla gick ut med Neymar-tröjor och de kändes lite skärrade. Känns som att de kanske skulle kunna vara helt, det är väl svårt för stabila. Så ja, kan du jämföra med, sorry, men då, du kan ju jämföra med 94 också, när Senna precis hade kört ihjäl sig och man kom ut med och hyllade honom då inför finalen. Så att det går ju, man får väl se till och hylla, om han nu skulle gå bort så att säga. Man får ju se till att liksom hylla rätt personer på rätt sätt. Att komma ut där med Neymar. Okej, han var ju skadad. Det var ju jättetråkigt. Man vill inte säga att Neymar inte skulle spela något med VM. Och att han var borta i på flera år. Alltså, jag tror det är en brasiliansk kontext att det var lite VM-guldet som gick sönder. Jag tror att det kändes som du säger, att när de gick ut i den här matchen, så jag vet inte ens om de trodde på det själva. Alltså det är därför de också, ett landslag som Brasilien ska ju aldrig kunna släppa in 7 mål för det första. Att förlora en semifinal mot bra Tyskland, absolut, det kan hända. Men inte på det sättet. Och för mig kändes det verkligen som, alla minns väl den matchen med, men att de var uppgivna från start. Och jag tror på riktigt att de tänkte att utan Neymar kan vi inte vinna. Ja, men det är ju en förödande tanke. Jag har funderat en del på huruvida det här med, vilket ju vår gäst här kom in på också, så det är egentligen, hon har ju tolkningsföreträde såklart, men jag funderar väldigt mycket på det här med, alltså nu vill vi ju inte att Pelé ska dö, men om han nu, jag menar, bevisen är han ju på, sjunger han ju på någon slags sista vers, så är det ju bara. Är det då, alltså man är stärkta av hans liksom presence, närvaro som det är just nu. Om han skulle gå bort, blir man ännu mer stärkta då? Att man verkligen liksom, ja, men liksom dels också en våg av sympati bara väller över. Alltså, jag tänker så här, om han skulle dö, får väl nästan FIFA se till att Brasilien vinner det här VM-et. Det är ju nästan på den nivån, skulle jag vilja lägga det. Så att, jag tror att även om han skulle gå bort så kan det liksom stärka, gruppen verkar ju vara stark redan. Absolut. Säga. Men absolut. Jag tror att att man kan bli ännu mer stärkta om det skulle ske. Jag vet att du håller Maradona högst, men är Pelé där bakom på din lista? Ja, man är ju där uppe, men jag kommer ihåg, jag är ju uppvuxen i Sverige. När jag var liten och fick min första eller andra fotbollsbok, så var det liksom Pelé, mitt liv. Så den läste jag ju såklart. Jag hade ju fått det berättat för mig, att ja, men Pelé var ja, men han är den bästa och så vidare. Jag hade inte så mycket liksom att reflektera över, för jag menar, Pelé hade ju marinerat, alltså Sverige var ju och är ju väl kanske fortfarande i viss mån marinerat i Pelé. Men sen när jag började tänka själv och började läsa själv och började reflektera själv och så vidare, så kom väl jag fram till att nej, han är inte, och då hade ju inte Maradona kommit heller, för jag är ju så gammal, så att det här jag berättar om när jag läste Pelé-boken, det är ju innan Maradona liksom stiger fram då. Så jag har väl kommit fram till att han är inte bäst genom tiderna, och jag tror inte heller att han är bäst genom tiderna i Brasilien. Nej. Men han är ju en symbol som är... Ja, han är ju svår att... Alltså jag är inte ute efter att komma åt Pelé, han är ju svår. Bara det att ett, säga att men du var nog inte riktigt lika bra som Maradona, även om du var jävligt bra. Två, var du ens bäst i Brasilien i historien? Vem är det som trumfar honom där? Ja, men jag tror att Garrincha trumfar honom, faktiskt. Så hade ju Garrincha en mycket kortare karriär. Pelé hade ju en lång karriär, och Pelé skötte ju sig på ett annat sätt. Jag menar, Garrincha var ju gravt alkoholiserad på slutet och så vidare. Så att det var ju liksom, ja, men två ytterligheter liksom, som man behöver inte ställa dem mot varandra. De fungerade ju väldigt bra tillsammans. Det är ju det som är, Garrincha var ju också, det är ju lite kul, VM 58 där man... Det började ju båda två med att de inte spelar, och sen så är det ju tre, så att säga, senatorer, äldre spelare i landslaget som pratar med förbundskaptenen då,
Fiola inför den tredje gruppspelsmatchen liksom, att men de här liksom, ungtupparna, de måste spela dem. Och då tar ju de plats och då faller ju också bitar på plats. Det är inte så att Brasilien inte hade varit bra innan de två första matcherna, men man blev ju liksom ännu bättre. Framförallt med Garincha då, skulle jag säga. Mm. Hur mycket har du suttit och gått igenom gamla Pelé? Inget alls. Alltså, jag har sett några sådana här några mål liksom, men jag kan inte uttala mig alls i frågan. Nej. Det enda som verkar vara dock med Pelé, eftersom han fortfarande lever då och har levt under hela mitt liv, så verkar det som att han är, som vår gäst sa, en diplomat nästan. Alltså, han liksom, det känns som han utstrålar någonting åt Brasilien liksom. Mm. Och han känns väldigt, väldigt, väldigt liksom polerad och älskad på något sätt. Han är ju inte då som du beskriver Garincha eller som Maradona som hade mycket kontroverser, utan det känns som att han är liksom mer åt... Ja, men på något sätt har han ju tillhört något slags etablissemang eller kommit att göra det eller ses som rumsren och allt. Och då menar jag både ett brasilianskt perspektiv men även liksom ett internationellt perspektiv också. Liksom, att man är... Man kan inte prata illa om Pelé eller man bör inte ifrågasätta Pelé, man bör men vi gillar ju inte att prata illa och så vidare va, men vi gillar ju att problematisera och fundera, så det tycker jag man ska göra. Och du kan få låna min Pelé-bok. Den är inte speciellt bra, men den var lämplig för mig när jag var 7-8 år eller någonting sånt där, va. Den ska jag ta till mig. Representerade bara två klubbar i sin karriär, vet du vilka han sa? Ja, det var väl i USA, han var och snurrade i något riktigt pissigt lag som knappt finns längre, om jag minns rätt. Ja, säg inte Kosmos. Det. Ja, jag vet inte, finns de fortfarande? Jag vet inte om Kosmos. Ja, alltså nuvarande... Men det är väl Red Bull och City som är liksom högsta serien? Ja, precis. Men nu är det så roligt att nu har Kosmos, där har vi ju ägaren av Fiorentina, Comiso, han är ju en Kosmos-man. Ja. Men var han inte i Brasilien sen, eller? Alltså, Santos är ju hans klubb. Ja, det hade jag helt glömt också. Ja. Ja, dåligt av mig. Santos gjorde han alltså 636 matcher och 618 mål. Jag tror att hans mål, den är ju mycket omdebatterad, hans mål liksom statistik, att han räknar ju in träningsmatcher och hela faderullan på typ sådär. Ja, det är, när han kom upp i 1000 mål så var det typ såhär, han gjorde 17 mål i en träningsmatch mot junnarna liksom, och så bara puff in i statistiken. Ja. Och det är ju, jag vet inte, min känsla utan att ha sett honom är att han är inte i närheten av vad folk målar upp honom till. Det är bara min känsla. Mm. Alltså i målproduktion eller som spelare? Nej, som spelare. Ja, både och, säger jag. Jag ser att han är en... yngre generationen är... Utan att ha sett honom så... Har reflekterat. Ja, men utan att ha sett honom rankar honom som lite av en bluff. Okay. Ja, du hoppar ganska... Det här är för att provocera. Men nej, jag har inte sett honom. Men jag får inte vibes om att han är topp 3 genom tiden. Det får jag inte. En liten kuriosa då faktiskt. Han var, när han plockade på sig då, vi pratade ju Santos här tidigare, han plockade på sig tröja 10 då, som ju han kom att förknippas med, men han var ju liksom inte nummer 10 från början, men första gången han körde den i representationslaget där i Santos var ju faktiskt mot AIK som var på Sydamerika turné då. Okay. Så vi har en AIK-pusselbit där också. Ja, lite där. Vi kommer fortsätta följa Pelés status under mästerskapet såklart och här i Fotbollsmorgon. Nu ska vi gå vidare och gå tillbaka till där vi började lite grann. Jag tänker att vi sitter väl här och sväljer detta statement som kom här. Nej, det var absolut bara för att provocera. Jag är fortfarande lite chockad, vet jag inte, men... Ja. Det skakar till över bordet. Ta mig inte på hårt på orden med just Pelé-ranten. Det var lite för att provocera. Jag tyckte det var lite kul. Ditt sätt att uttrycka det var ju också väldigt mycket. Du representerade din generation när du sa att jag får inte vibesen av att den är en topp 3-spelare genom sidorna. Ja, nej, men de få klippen man sett och det här att det är så många sätt han ljuger om sin målstatistik. Det blir bara, det smakar illa i min mun. Jag tycker han verkar som en super liksom reko, bra kille som jag sa innan, verkligen så här diplomatig av sig och har en väldigt stor aura, men nej, jag vet inte. Jag får bara inte känslan av att han var så stor som han porträtteras. Mm. Vibes helt enkelt. Vibesen. Ja, en annan spelare som aspirerar på den där GOAT-titeln. Det är Leo Messi. Han spelade igår. Och jag tror vi har en liten bild, apropå siffror och mål. Såg att Filip tog ut en bild på Messi igår. För det
infon om att han gjorde sin 1000:e match. Mm. Skickades ut igår och då har han alltså gjort 789 mål på dessa 1000 matcher. Vad, vad gör de siffrorna med dig? Ja, men de gör ju betydligt mer än Pelés sitter på siffror skulle jag säga. Alltså det här är ju... Jag som bekant höjer på hans stora antagonist genom alla år, men jag tycker att han är, alltså han har ju alltid varit en helt enorm spelare. Jag som inte då sett Maradona när vi pratade om tidigare, så går det kanske inte att hävda något annat än att han är, för mig i alla fall, bäst genom tiderna. Och i alla fall bäst i den här generationen. Och jag tycker att visserligen blir han inte åren, han är ju inte lika bra i det här Argentina som jag kanske tycker att han har varit i klubblag och tidigare i sin karriär. Men han blir ju så extremt glad när han gör mål för det här Argentina och när Julian Alvarez gör mål. Då är det maxlöpet dit och verkligen hålla om honom, lyfta upp honom. Alltså det är, jag tror, jag får känslan utifrån att så fort det här Argentina-laget gör mål, det står så extremt mycket på spel för honom att han känner att ska jag någonsin liksom kunna komma förbi Maradona eller ska jag någonsin kunna göra det här för mitt land så måste jag vinna det här VM:et. Och att se dem... känslorna på en spelare som oftast inte visat så mycket känslor, varken i media eller på planen enligt mig då, är väldigt fint. Det visar någonstans att hans beteende blivit mer och mer mänskligt än vad det varit tidigare. Det har varit ganska slät. Spännande. Jag bara sitter och funderar på, alltså, mänskligt till synes, ja. Spel för galleriet, frågetecken. Har du någon fundering där? Jag har inte funderat på det, men det jag upplever är ju... Jag tror jag inte hade känt så starkt med tanke på att jag egentligen inte har haft så mycket över som Messi inom mitt liv. Att jag tror jag inte hade känt så starkt om jag inte upplevde att det var äkta. Mm. Ja, jag bara. För att jag... Speciellt när han gör målet mot Mexiko är ju alltså... Jag tror jag aldrig har sett Messi så glad för ett mål. Och det är liksom ett gruppspelsmål. Visserligen viktigt gruppspelsmål i VM. Mm. Jag tycker att han... Han visar på en enorm glädje för det här landslaget och det gör mig någonstans glad. Vad säger du, Christian, om Argentinas insats igår och vad tror du om fortsättning för dem mästerskapet? Ja, jag tror att det blir tufft liksom. Holland, jag är lite rädd inför den matchen faktiskt. Ja. Men alltså, det är klart att Argentina är favorit, det är ju liksom inget snack om den saken. Nej. Det finns ju vissa spelare i Holland som man måste liksom se upp med, verkligen då, va? Och så finns det en strateg som kan faktiskt få ihop det där i De Jong då, som ju här i studion håller väldigt högt helt enkelt. Och det vi fick se igår av Dumfries till exempel, det var ju häftigt. Om man börjar fundera på, eller jag gör det i alla fall, de här, alltså Inters förmåga på senare år att plocka fram de här. Först Hakimi, ersätta honom med Dumfries. Nu är det ju snack om att Dumfries är på väg då för att Inter helt enkelt av ekonomiska skäl kommer att behöva sälja om man behöver pengar. Och sen har man då någon på lut då, som är Bellanova i det fallet. Så att bra jobbat Inter, bra jobbat Dumfries. Och jag vet, Christian, att många mål behöver inte betyda rolig match för dig, men matchen igår kändes ändå ganska sömnig väl, eller vad tyckte du om matchen ur ett underhållningsperspektiv? Och vilken av dem är du på då nu? Nu är jag tillbaka i Argentina. Nu är du tillbaka Argentina, på Argentina. Jag tyckte den var ganska, alltså sådär, en bra bit in då liksom. Så Australien, med all respekt för Australien, det vad ska man säga, det elakt att säga att det är svårt att ta på allvar, men det är ju lite svårt att ta på allvar faktiskt. Det är det verkligen. Det skulle också sägas då att eftersom Holland spelar då ett extremt lågt försvarsspel och det här Argentina är väl, vad det verkar som i alla fall, allt annat än bra på att lägga upp låga försvarsspel, tycker jag i alla fall. Så tycker jag att det kan bli, och de har ju inte mött så bra försvarsspelare som de kommer göra i den här kvartsfinalen, så att jag är med på din insida, Christian, att jag tror att det här kan bli väldigt tufft. För då skulle sägas också att Holland då har visat att de är väldigt bra i det offensiva omställningsspelet. Medan Argentinas backlinje tycker jag har inte riktigt varit så pass bra som den kanske ska vara i det öppna spelet. De släpper ju till i alla fall en 200-300% chanser mot ett Australien. Vad ska då spelare som är 3-4-5 gånger så bättre göra mot den här backlinjen? Så att, jag tror att det kan bli väldigt tufft för Argentina. Och handen på hjärtat, har någon av de argentinska backarna egentligen varit bra hittills? Nej. Alltså, jag kommer fram, om jag tvingas välja ja och nej där, så är mitt svar nej. Jag är inte övertygad av en, om vi går, alltså, dels det de gör kollektivt, är inte imponerande. Det de har gjort individuellt, inte heller imponerande, varken på kant eller i mittlås. Liksom. Så det är klart att de kan riska mot ett Holland-klasslag.
Det är inte svårare än så. Mm. Men de är favoriter, absolut. Mm. Vi ska ta en kort paus på en minut ungefär. När vi är tillbaka så ska vi prata om de matcher som ska spelas idag. Det vill säga Frankrike-Polen börjar klockan 4 och sen är det England mot Senegal. Och så har Samuel en liten lista också på de snyggaste målen. Och se om det blir lika, om det skakar till på samma sätt nu då. Precis. Det är lite svårt faktiskt att landa på den nivån. Ganska mellanmjölkiga mål. Det är nog inget att obskryta här. Nej, okay. Vi är alldeles strax tillbaka. Också fotbollsfeber. Höj tempen ytterligare. Spela på VM hos ATG. Då är vi tillbaka i studion och jag, Axel Insulander, sitter här tillsammans med Christian Borrell, våran VM-nästor, och så har vi Samuel Lidsholm som ju är Superettans bästa mittfältare. Kanske Superettans sämsta tyckare också. det flyger ju åsikter i alla fall. Högt och lågt. Åsikterna har flugit under den första halvtimmen av det här. Ja, högt och lågt. Ja. Och nu ska du få tycka mer. Ja. För nu har jag bett dig ta fram en lista här på de snyggaste målen än så länge i mästerskapet. Mm. Och till att börja med, vi pratade lite om det innan. Mm. Det har känts lite skralt att man saknar de här riktiga supermålen. De flesta mästerskapen har ju, som du säger, riktiga supermål eller mål som man kommer minnas. Vi kan prata om Van Persies nick eller Van Bronckhorsts skott i bortakrysset eller vad det nu kan vara. Generellt lite fler långskott. Ja, ett frisparksmål i och för sig. Mexiko. Ja, det var ju väldigt då vill jag slå ett slag för var det inte en hel del vackra mål inledningsvis här? De hängde upp, alltså Saudi hängde upp den i gavlar och allt. Men du känner liksom att du kan inte lista Saudi här. Jo. Saudi var med på en fjärde, det blev en topp tre lista, men de fick vara med på en fjärde plats. Det målet tycker jag är snyggt. Jag vet inte om det kanske ska vara på en tredje plats. Jag kanske ska dra listan. Ja, vi kan börja på en tredje plats helt enkelt, som du sa. Då var det ju Enzo Fernandes mål mot Mexiko. Det som är det tråkiga där är ju att jag tycker att bollen går lite för mycket mitt i mål. Victor sa ju att han tyckte det var det snyggaste målet när vi satt här förra veckan. Men det är ju väldigt vanligt, noterar jag, att när man tittar på matchen på tv och du är med liksom när det händer, så är det, oh shit, den sitter i gaven och den är uppe i krysset, och sen så kommer en repris, och det är precis som du säger, men fan, den är ju mitt i mål, vad är det här för någonting? Det är någonting med, antingen är det fel på mina ögon eller så är det någonting med tv-tekniken som skojar till det, eller skojar bort snygga mål. Och där har vi ju bubblare då, att Saulis nummer 10, nu vet jag inte hans namn, att han ska in här, för att det, men det är också det att Martinez touchar ju den, så det ser ut som den går mer i krysset än vad den egentligen gör, så där faller väl den lite på. Och Joe är inte på den här, men han ska ju vara på den här, alltså den är ju, det är en fin aktion, det är ett bra avslut, men ja. Jag tror att vissa andra målaktare i den här träningen hade räddat det där skottet. Mm. Men likväl så kom klaren sig in på en tredje plats. Vad tycker du annars om sådana skott? Alltså skruv. Men det gillar jag. Jag gillar det väldigt mycket. Jag är ju väldigt kär i liksom bangers och långskott. Alltså det ost och så. Ja. Jag är inte så mycket för egentligen. Jag gillar hårda skott egentligen, eller fina skott. Det är så mycket tiki-taka där då. Vilket man ju skulle väl kunna förvänta sig av dig. Ja, alltså jag var ju inne också fingrade på om Raymond Freulers mål skulle vara med den enormt fina assisten som man får av Vargas. För att det är genialt, men själva målet i sig, nej. Det kommer inte ta någon plats i någon VM-krönika, säkert. Mm. Och inte i min i alla fall. Plats nummer 2 då? Plats nummer 2 har vi Casemiro, om jag minns rätt.
Och det är ju såklart hans volley mot Schweiz. Och det här är ju sådana mål som jag går igång på. Sen går jag också igång på att det är en Real Madrid, vad säger man, trea som är där inne och snurrar med Vinicius, Rodrigo och sen till sist Casemiro som vi fortfarande räknar till oss. Bollen tar ju dock på motståndaren. Ja, men i det här fallet gör den inte så mycket. För att här snackar vi om Casemiro. Nej, jag tycker att det här är, för mig som har sett honom väldigt, väldigt mycket då, så han smäller ju till med några långskott, volleyskott, stenhårda skott per säsong. Och de har någonting. Jag tycker att när han krutar till och får träff, så då blir det ofta väldigt snyggt. Men som jag säger, i en tid av dåliga VM-mål så är det liksom det här jag kom fram till som min nummer två. Jag hade också bubblare på Gakpos mål mot Ecuador som jag tycker är ett fenomenalt vänsterskott. Men det är också så här, den går lite för lågt för att vara i krysset. Det är inte riktigt krysset. Det är alltså krysset man är ute efter. Men det ska ju vara något exceptionellt i alla fall. Och mitt i mål eller lite för lågt, ja. Det är inget. Gakpos mot Ecuador. Han vänder upp med fel fot vänster. Nej, han smäller. Ja, just det. Ja, det var ju snyggt. Ja, det var snyggt. Men det kvalar inte in på en topp tre-lista, tycker jag. Väldigt fin back, nummer fem här från det andra. Jag måste säga, jag tycker mycket om honom. Eller jag tycker han är mycket bra, måste jag säga. Om jag tycker mycket om honom vet jag inte. Men ja, och jag är lite svag för Schweiz i det här mästerskapet. Jag tycker Schweiz är skittråkiga. Men ja, men, absolut, men det är väl också en egenskap. Ja, absolut, absolut. Ja, då tar du nummer ett. Ja, föga förvånande är nummer ett. Richarlisons andra mål i den första matchen. Där, det är ju också en... Det har vi ju sågat tillsammans här i studion. Ja, sågat vet jag inte. Jag har börjat säga att touchen inte är medveten upp. Men sen löser han ju det som... Alltså intuitivt är liksom det jag älskar mest med brassarna, att det är så här, det sker saker men vi löser det längs vägen lite, att jag får en dålig touch, okej, men då kanske tunneln kommer till här, eller då, det är saker som bara liksom sitter någonstans i ryggmärgen på de här spelarna, som det känns som att de har spelat oändliga timmar gatufotboll och bara försökt lösa situationen när bollen studsar på en sten upp och liksom. Och jag tror att inte att det här är första gången Richarlison har gjort det här målet på, om det i så fall är träning eller någonstans på en annan plan, så att det här för mig var och är VMs vackraste mål. Det är väl den frisparken från, nu minns jag inte vad han heter i Mexiko. Nej, men Vargas också, va? Nej. Som jag kan tycka, den var på att hitta krysset. Ja, nej, alltså det var en liten lista med kort notice. Så att jag fick ta on top of mind. Men den frisparken tycker jag är väldigt snygg. Den hade absolut varit med på en topp tre lista om... Finns det några särskilda typer av mål, Christian, som du är svag för? Jag är ju svag för mitt första, så att säga, VM som jag kommer ihåg, typ allt jag kommer ihåg, allting 78 också, det gör jag, men liksom 82 var ju någonstans ännu viktigare, och det var ju frisparkarnas VM, det har man ju liksom, så att jag saknar ju de fantastiska frisparkarna helt enkelt. För mig hör det ett VM till. Sen exakt hur de ska sitta och inte sitta, det kan man alltid diskutera, men det ska finnas. De behöver inte ens gå i mål. Kom ihåg bara Eders fantastiska nästan från halva plan. Ja, men då är det ju Filiol faktiskt upp och räddar den och styr den ribban, och så får de liksom raka in returen. Är du med? Det är för mig, ja, men det är den mest fantastiska frisparken jag har sett i hela mitt liv. Och den är väldigt mål. Då känner jag att jag måste kolla upp den. Ja, verkligen. Men är det EM eller VM Ronaldinho lägger frisparken på England? Nej, VM 2002. Alltså mot Simon. Ja, precis. Det är ju sådana där mål man vill ha i ett VM. Alltså jag vill ha liksom de här wow-målen som man absolut inte har fått sett än. Det är lite tråkigt. Vi fick ju ett wow-mål på ett lite märkligt sätt igår. USAs mål. Alltså det är ju, jag har väldigt svårt att säga till medvetet, men det är ett mål som jag själv har sett förut. Han springer mot det hållet, släpar med sig. Han får ju en knuff också. Får en bakåtskott på bollen. Och det är ju allt annat än medvetet. Alltså jag är nästan provocerad av det där målet. För att han var ju så jäkla dålig också i sitt inhopp. Alltså han kom ju, han var inte värd. Nej, det var han inte. Han blir passad i friläge av Memphis. Tar världens längsta touch förbi målvakten. Och sen såklart inte gör mål. Där ska han ju göra mål, såklart. Kul att det blev närm i matchen. För den matchen tyckte jag var ganska seg. Men det var ju absolut inte medvetet. Genom den bollen 1000 gånger, här är inte samma mål en gång. Ja, men det där är skitsnack. Alltså det här med, alltså vi kan hålla med i sak, men just det här,
Ja, men ge honom bollen 1000 gånger. Ge honom bollen 100 gånger. Han kommer inte göra om det. Ja, men nu gjorde han det ju. Ja, det är det som är poängen. Ja. Det där är för mig är det bara svenskt jävla jidder att hålla på med det här. De här liksom ursäkterna. För jag kopplar det till svensk fotbollshistoria. Ja, men han får aldrig om den träffen. Men nu fick han ju den träffen. Så varför behöver du hålla på och tjata om det? Alltså, jag nästan räknar det som självmål. Alltså, han gör ju ingenting förutom att bli knuffad och har foten på rätt plats. Alltså, ja. Mm. Han är på rätt plats. Ja, jo. Det går. Vi ska gå vidare. Mm. Och tack för listan, Samuel. Vi ska prata lite om de matcher som kommer. Och tablån presenterar vi i samarbete med C More, där man kan streama matcherna utan avbrott. Och den första matchen för dagen är ju då åttondelsfinalen mellan Frankrike och Polen som börjar 16:00. Blir det en enkel match det här för Frankrike, Samuel? Jag tror det, ja. Mm. Jag tycker inte Polen har imponerat alls, om jag ska vara helt ärlig. Det är väl då det näst sämsta laget i slutspelet, Australien emot. Så jag tycker inte de har imponerat alls. Vi pratade lite tidigare om att det är just därför de är så uträknade, att då Lewandowski eller valfri annan gör mål och så går man vidare. Men jag tror inte man har en chans mot det här Frankrike. Med det sagt, Frankrike har väl varit bra, men inte wow. Men fortfarande tror jag att Polen, jag tror inte de räcker till. Vad säger Christian? Nej, jag delar ju den åsikten. Man är ju skyhöga favoriter och så vidare. Men just att vara skyhög favorit är ju också livsfarligt för mer så för vissa nationer än för andra. Kan man diskutera hur starka mentalt är Frankrike? Jag tror att man är starka mentalt, men jag tycker att det är en livsfarlig situation där, att man bara är... Jag vet inte vad folk har, 95-5 eller vad har man, 99-1 eller vad har man liksom på utfall här. Och det är per definition livsfarligt i min bok. Mm. Så att Chesney, bra form måste man ju faktiskt säga i det här mästerskapet. Ja, alltså, jag tycker tänk att han om han stänger här och tröttmössan Lewandowski liksom får en ny Lidnersk VM-slutspelsknäpp liksom och petar in det. Då kan det bli jobbigt. Mm. Jag tror inte att Frankrike bränner det, va? Men vi måste också leka med tanken. Mm. Förra sommaren så rökte de i EM mot Schweiz på straffar. De missade Mbappés straff. Så att det var inte jättenyligen som de åkte ut mot en nation som de bara ska städa av. Nej, så är det ju. Jag skulle också säga att Schweiz i sitt liksom kollektiva försvarsspel är extremt mycket bättre än Polen. Jag tycker Polen har varit ganska öppna och inte liksom riktigt blivit straffade på det sättet. Chesney har räddat 2 straffar och varit bra, men jag tycker inte så bra, men bra. Men Schweiz tycker jag är mycket, mycket, mycket bättre kollektiva försvarsspelet än vad Polen är. Jag tror de kommer få problem där. Mm. England mot Senegal. Matchen börjar 8:00. Samma fråga här då. Hur rätt blir det för England? Jag hoppas inte allt för lätt. Jag hade gärna velat se att Senegal vann det här lite för att knäppa Southgate och hybrisen på näsan. Och för att det hade varit kul med Senegal i en kvartsfinal. Så jag tror, det är klart att England är favoriter, men jag tror att det här kommer bli en tuffare match än Frankrike-Polen. Med det sagt, hur tufft den blir vet jag inte. Jag tror ändå att England kommer ta sig vidare, även fast jag hoppas då att Senegal... Ja, de är ju inga 90-10 favoriter på något sätt för att göra den jämförelsen, utan här är det ju... Men det här Senegal är ju inte Mané-Senegal. Alltså, de saknar ju bevisligen någonting mot de lite 60, större nationerna. Ja, något sånt. Något sånt. Mm. Vad säger du om Englands insats så här långt i turneringen, Christian? Ja, det finns ju en del ungtuppar som ändå kan uppskatta väldigt mycket, framförallt när jag tänker tillbaka till hur engelska spelare och landslagsspelare brukar hantera boll och annat. Alltså, kan man ju känna liksom att ja, men det finns hopp om utveckling, och finns det hopp om utveckling i en sån stockkonservativ så att säga, nation då, som England, så kan man ju tycka, det borde ju finnas det i Sverige också, till exempel att vi skulle kunna börja spela kanske på, eller få fram spelare av en viss dignitet eller av en viss typ, skulle man kanske säga. Så att, jag tycker att det är häftigt att se dem. Och jag älskar hela Maguire-situationen också, där jag är ju team Maguire såklart. Va? Mm. Och vad tänker du mer kring den situationen? Alltså att han har fått väldigt mycket hån, men... Ja, han är väl inte han fotbollsvärldens mest hånade spelare då, innan Lautaro blev ett spöke, ja, möjligtvis. Men det kan man absolut säga. Ja. Lautaro-grejen är ju nu... Ja, men,
det kan man ju inte jämföra. Det är ju bara en sån här pyttekort grej liksom. Mm. Hans hånet mot Maguire nu, det är ju säsong ut, säsong in. Ja. Egentligen ända sedan han drack lite för hårt där nere på semestern i Grekland. Yes. Det var väl egentligen då det kajka ur. Där jag var helt övertygad om att han är tillräckligt mentalt stark för att palla det här och ta sig vidare. Mm. Och det tror jag kanske att han har varit, men jag vet inte om den situationen har påverkat hans spel på planen, men det är ju, det finns ju en viss symbolik i att det har gått som du har gjort efter att han var med om den här grejen. Så är det. Men jag håller med om att det finns ändå en mental styrka där för att vara en sån hackkyckling och bli hånad dag in och dag ut. Du kan ju överallt. Tänka dig själv att gå till jobbet med den och så komma hem från jobbet och du sätter på datorn och det bara väller in. Alltså att inte gå under i en sån situation, då ska du vara väldigt, väldigt stark. Och det är han ju faktiskt. Han går inte att komma fram till något annat. Han är väldigt stark mentalt. Sen hur bra fotbollsspelaren är, kan vi diskutera, men där tycker jag också att han är nedsablad. Mm. I landslaget så har han ju alltid presterat, och det var ju en match på Wembley, jag kommer inte ihåg när, det var väl något år sedan, någon kvalmatch, som han blir delvis utbuad för hans insatser i Manchester United. Alltså så pass illa omtyckt. Och det, alltså, inte ens i det lag då han presterar, som sagt, får han beröm. Så att jag är också väldigt mycket team Maguire. Ja, nej, jag vet inte om jag är team eller oteam. Jag tycker att han är stark mental, för jag kan tänka mig att det är en hemsk miljö. Alltså, går vi bara till liksom vår närmiljö i spelare som spelar med lag som har väldigt mycket fans, hur mycket de får utstå på sociala medier. Jag kan tänka mig själv att det hade varit väldigt svårt att liksom navigera sig runt det där i början. Sen så vänjer man sig vid det tyvärr, men jag tror att det är att du måste ha någon slags liksom regnjacka på det och se till att allt rinner av det, och det har han ju bevisligen. Jag kan tycka att det är häftigt att han går in i det här mästerskapet, och är faktiskt, han är ju inte dålig i det här mästerskapet. Sen tycker jag att han är en extremt begränsad fotbollsspelare, men det är ju inte hans fel att United värvar honom för 80 miljoner pund eller att han har en väldigt hög lön, utan det är United som vill att investera de pengarna i honom för de tror på honom. Så egentligen är det inte hans fel per se, bara det att han egentligen, enligt mig då, är alldeles för begränsad för att tillhöra en stor klubb. Men med det sagt, i England så gör han ju bevisligen bra. Om vi bara pratar lite Senegal en kort stund. Det här med att Aliou Cissé eventuellt inte är med ikväll. Då, du som spelar fotboll på hög nivå, så om din huvudtränare är borta från matchen och assisterande som styr i omklädningsrummet och ska bestämma hur du ska spela, hur mycket påverkar det? Nej, men det beror ju också på rollerna man har i ett lag. I det här fallet ett landslag. Alltså, vissa roller är ju så liksom ett huvudtränare med liksom en managerform. Att man inte styr så mycket av det taktiska, av det dagliga, utan man liksom håller fortet och ser till att det ställs krav, men också håller på bra humör. Och det vet vi inte riktigt hans roll i det här, men det vi kan se från hans matchcoaching är att han är extremt positiv. Han liksom, alla hans gester, oavsett om det är ett bra eller ett dåligt beslut, så är det liksom hela tiden, ja, vi kör. Och jag tror att den mentaliteten har Senegal någonstans byggt upp, om att vi ska inte bli ett landslag som liksom vänder sig mot varandra. Så där tror jag att han kan saknas. Jag vet inte hur stor del han har i just det taktiska, eller om det är hans assisterande som sköter det, och på så sätt hur stor roll i det här landslaget har hans assisterande. Liksom, är det han som står och driver träningarna, han som står också och ställer krav, då kanske det inte blir så stor skillnad. Men är det Aliou Cissé som liksom kör hela faderuttan, då tror jag att vissa spelare kan kanske ha svårare att motivera sig. Med det sagt, ska man inte göra det? Det är en VM-åttondelsfinal. Det ska väl gå sig självt, men ibland är det tyvärr så. Jag måste bara påminna oss om här att det är i alla fall, påstås ju vara feber vi diskuterar här. Ja. Jag menar, 100 i preen och så kör du. 100 i preen? Nej, men det är inte bra. Det är en skaplig mängd alltså. Nej, men alltså, det här i ett kortare perspektiv så måste ju det här gå att hantera. Liksom, och även, det skulle ju kunna vara så att säga förödande om man uppfattar honom som väldigt så att säga dynamisk och engagerad och rör på sig och är positiv under matchen, och sen så proppar du honom full då, så att han ändå kan vara med, men man ser att han på något sätt är låg eller vad man nu ska säga. Då kanske inte det är bra, men det är klart att du måste kunna få lite medikamenter här som gör att han kan liksom egentligen agera precis som vanligt under de här 90 minuterna, och så lägger vi till lite minuter, inte i tillägg då, utan i förberedelser och efter. Men han kan ju få skeppa iväg honom direkt till hotellet efter, han behöver inte ens sitta på, men du bara skippa presskonferensen i sådana fall. Men för mig är det konstigt
att feber liksom ska kunna fälla honom. Det tror jag, tror inte det. Nej. Men det sagt så tycker jag att oavsett vad i en VM åttondelsfinal vem som står på bänken så tror jag att det ska inte betyda för mycket. Nej, det ska inte betyda för mycket, och speciellt för de här spelarna som jag tror att han tar ändå ut laget oavsett vad, så att jag tror att det kommer vara en liknande start eller som tidigare, och ja, jag tror att det inte ska betyda egentligen så mycket. Tänkte du på? Ja, jag bara tänkte på det. Han tar ändå ut laget. Det var ju en sak som jag vet inte, kanske ni har pratat om på vardags fotbollsmorgon, men det var ju väldigt kul, apropå inte Senegal utan Kamerun i det fallet, förbundskaptenen Song då hade ju förtvivlat när han skulle presentera sin spelartrupp. Så hade han ju ett papper framför sig och då var det liksom, och hade ju väldigt svårt att läsa från det där pappret. Okay. Vilket, och då var ju såklart spekulationen att okej, okay, det är inte du som har tagit ut laget, utan och vem styr förbundet? Ja, det är Eto'o. Så det är någon har förmedlat Eto'os namn och du liksom är osäker på om det är står det Leach eller står det Morell? Okay. Så att det var ju, jag ska inte säga legendarisk presskonferens, men väldigt rolig presskonferens, tycker jag. Värdet bättre öde än att inte bli pratad om igen och igen. Mm. Ja, det har jag missat. Kolla upp den och det frisparks... Eders frispark som då blev mål på returen, tar jag det som. Precis, ja. Eder mot Argentina. Ja. Året pratar vi... 82. Just alla frisparkars moder. Okej, då är det dåligt att man inte koll på dem. Vi bara gå in direkt efter sändning. Vi får kolla upp det, du och jag, Samuel. Jag vet, det är bara att ni liksom har inte sorterat det. Det är ju det har fladdrat förbi någon sändning någon gång. Självklart, sändningar och YouTube och fan hans moster. Liksom. Mm. Ja, för krönikor har jag betat igenom. Men, ja, men det är klart att det är med där. Ja, det förstår jag. Och då menar jag att jag har sett det, men det är bara att man missar inte allt. Ja, vi kan väl bara ta upp slutspelsträdet lite snabbt igen och se hur det ser ut nu då efter gårdagen. Vi har alltså som sagt en kvartsfinal klar och det blir Holland mot Argentina. Och på andra sidan så är det väl troliga, alltså nu pratar jag nedanför där, Brasilien. Och de slår Sydkorea och sen får vi se. Men en Brasilien mot Kroatien kanske, Leach. Ja. I kvarten där. Vad eller tänk om det blir ett asiatiskt möte. Japan-Sydkorea. Det hade varit häftigt. Alltså. Det hade varit väldigt häftigt. Ja, absolut. Absolut. Det hade det varit. Men om ni får peka ut ett lag som, det är väldigt tydliga favoriter i samtliga matcher här. Igår så vann båda favoriterna sina. Finns det någon nation här som du Samuel tänker slår ut? Nu har vi bara fel på den sidan. Ja, nu har det blivit tokigt där. För att Schweiz möter ju Portugal och inte Serbien. Ja. Precis, och den flaggan får vi byta ut. Men, annars tror vi pratade väl igår om att den största skrällchansen är väl Marocko står mot Spanien. Okay. Kanske ja, det står vi väl fast vid. Ja, höjer en varningens någonting. Alltså, Brasilien ska inte gå ut och vara... Jo, så, det ska de vara. Ja, men det är också en del av problematiken. Alltså, ja. De ska, men det ligger i en fara att de ska. Nej, jag säger dunderfavor. Alltså, ja. De kommer ju spöa Sydkorea, så det sjunger om det. Det jag tror också, som du var inne på igår, Christian, är att Marocko och Spanien, där har vi kanske den största skrällchansen. Annars så tror jag, tyvärr för vissa, inte tyvärr för mig som gillar de bästa matcherna, att de största favoriterna kommer gå vidare. Mm. Ja, som sagt, idag Frankrike-Polen klockan 4 och England-Senegal 20.00. Och tablån den presenteras i samarbete med C-more där man kan streama matcherna utan avbrott. Vi plockade också fram ett spel igår till Argentina-matchen i samarbete med ATG. Och det var en liten dubbel. Ja, det är lätt att... Då sätter dina mästerspelare dit du vill komma, eller? Det är lätt att framstå som att man har koll på grejerna här. Men jag går ju, det är ju väldigt mycket hjärta. När man bara, jag hoppas ju att han ska göra mål. Ja. Tänker, då spelar vi på det. Ja. Och sen är det ju stor sannolikhet att han gör det. Och grejen är att de här gångerna har han ju också varit den första målgöraren. Vilket trycker upp oddset lite. Mm. Vilket passar bra. Så den satt ju igår. Att Messi skulle bli första målgörare. Och över 1,5 mål totalt av Argentina. 4,50. Så har vi två Argentina spelare i rad där. Två mästerspel i rad framförallt. Två mästerspel i rad, såklart. Jag skulle aldrig spela på något annat. Nej. Men så vågar du spela? Inför Holland och Argentina. Ja, vågar du spela samma spel där? Lova mig att vi kommer hitta in i något liknande. Ja. Ja, då kanske oddset trycks upp ännu mer.
Men vi har plockat fram ett litet spel till matcherna. Det kanske inte du har fått, Filip. Då ska jag ta fram det här så att det blir helt rätt till matcherna i ikväll. Och då är det dels matchen mellan Frankrike och Polen och sen så har vi England-Senegal. Och då har vi alltså en kvadruppel här, en kombination. Vi har att Kylian Mbappé ska göra mål. Och så har vi att Antoine Griezmann ska ha över 0,5 skott på mål. Så vi behöver ett skott på mål från Griezmann. Den tillsammans ligger på 2,90. Och sen har vi Bukayo Saka, samma där, över 0,5 skott på mål. Och totalt antal hörnor för England, över 4,5. Den dubben ligger på 2,95. Så tillsammans blir den här kombinationen då 8,55 gånger pengarna. Mm. Det var mycket att hålla reda på där. Och jag reflekterade direkt över att någon behöver göra ett skott på mål. Och då tänker jag osökt på Thomas Müller som lämnar VM-slutspelet utan ett enda skott på mål. Stackars Thomas Müller. Får hoppas att det går bättre för Griezmann då. Ja, jag satt och jagade Ferran Torres. Eller ja, en offside inom match. Det gjorde han ju såklart inte. Det är två mål med noll offside. Mm. Så att nej. Jag tror dock att det var ganska enkelt att hålla koll på, tycker jag. Men den verkar väl ganska sannolik att den kan gå in. Det är lite att hålla koll på. Men för att bara dra det snabbt då. Så Mbappé ska göra mål. Bukayo Saka och Griezmann ska ha skott på mål. Och sen ska England ha över 4,5 hörnor. 8,55. Nu håller jag koll på det. Ja. Så att, jag såg många som tog ut sina bästa lag från gruppspelet. Och då var det många som hade med Griezmann. Och då började jag fundera på, har Griezmann varit bra i det här VM:et? Det har gått med lite omärkt förbi. Alltså, rent generellt ska man ju inte hålla på att ta ut lag efter gruppspel. Alltså, det är ju liksom, det har ju inte börjat än. Nej. Det är nu det börjar, för guds skull. Jag är emot hela övningen med att ta ut lag faktiskt. Men framförallt så är ju Griezmann en offensiv spelare. Det finns ju betydligt fler offensiva spelare som har varit starkare än Griezmann. Inte för att Griezmann har varit dålig, men det finns ju andra som har utmärkt sig mer, enligt mig då. Ja, men att Mbappé ska kunna peta in en kasse mot Polen, det håller vi väl högst roligt. Går han förbi Messi i antal VM-gjorda mål också. Så bränner han en straff mot Chesney. Igen. Just det. Tre straffräddningar. Ja, han är ju straffexpert. Det, det är ju sedan gammalt då i och för sig. Va? Men inte lika bra på att rädda bollar. Nej, alltså jag kan hitta mycket med Chesney som inte är liksom optimalt. Va? Det håller jag med om. Men straffar är han likväl otroligt. Låt oss bara ur ett perspektiv bara hoppas liksom att den här backlinjen bara skickar iväg alla bollar så långt de kan och satsar från början till straffar, för att de vet om att de har en jättebra straffkeeper. Eller om det hade varit coolt att se det. Ja, verkligen. Eller om någon kommer fri, att de vet att han räddar ju inte skottet, men straffen, den tar han. Kapar honom där alltså. Nej, men detta spel, denna kvadruppel, hittar ni på atg.se och man måste vara över 18 år för att spela, och har problem med spel så finns stödlinjen.se. Ja, det var dagens fotbollsmorgon det. Vad tänker du om, vad är det för känsla inför dagen? Fotbollsdagen som väntar. Ja, men det är en söndag så det blir väl en slags vilodag. Så det blir hem, ladda inför 16.00 och 20.00 och så jobbar vi in Senegal och Frankrike. Ser det likadant ut för dig, Christian? Nej, det gör ju inte det. För det är ju nästan till full omgång Serie B då. Första matchen 12.30. Och så ska man hinna med grejer att göra innan det, under det, efter det. Så att det långkoket? Ja, men långkok. Får se om det blir ett långkok. Det är... Jag har min söndagsritual. Jag ska inte gå igenom den hela tiden. Men den inbegriper en del tv-tittande rent generellt. Så kan man väl säga, va? Väldigt behaglig och så vidare. Och alltid på söndagar 11-15 tvättstuga. Så där har vi den också. För jag har alltid insett att jag är alltid hemma 11-15 på söndagar. För det är så mycket fotboll man ska titta på. Så tvättstuga också. Ja. Vilka tror, hoppas du går vidare från dagens matcher? Jag hoppas att Frankrike och Senegal går vidare. Kul. Det blir ett häftigt möte i så fall. Ja, det hade varit. Jag tänkte på Serie B, om vi hade suttit och pratat här, du och jag hade inte haft järnkoll på lagen och spelarna. Nej. Kan du nämna en spelare i Serie B? Ja, absolut. Jeremy Menez i Regina. Tre spelare i Serie B? Ja, Marcus Rodén, Jeremy Menez då och... Du pratade ju Regina innan. Ja, men jag pratade då om Menez då. Eller, vi hade en spelare i mitt lag som spelade i Regina. Men Rodén är ju där och sen så... nu blir det ju tufft. Nej... Det här är så jäkla svagt. Jag måste kunna sätta tre spelare i Serie B. Det måste finnas så... någon slags... Du får väl låtsas att en viss keeper inte har lämnat. Men är han där? Är han Patini bräscha? Där?
I Patini, ja. Nej. Känns det så, nej, som att han skulle kunna halva runt. Går det inte alltid att gissa på Riccardo Gagliolo bara? Jo, han är ju, han är väl i... vänta nu, det här ska jag ta. Han är ju någon slags svensk klubb, typ. Ja, han är ju Serie B. Om vi säger så här, han snurrar omkring på ett sätt. Det är väl inte så mycket... Eller är han i Regina? Gagliolo. Ja, nu får du mig att tveka här nu, för han har ju snurrat så otroligt mycket. Men han snurrar väl till Regina, visst gjorde han det? Han verkar spela för Regina, ja. Och så där satt ju du den snyggt, Axel. Ja. Han är ju, apropå landslagskarriär, som har svårt att se honom i ett svenskt landslag, ja, igen, så kan man väl lugnt säga. Det har inte gått. Sen han fick den där uttagningen, ska man väl säga att hans klubbkarriär i Italien, den har ju gått. Han var ju i Parma då och gjorde det jättebra, och sen så snurrar han ju vidare och gjorde... Ja, men gjorde Benevento och lite allt möjligt, och det gick in. Så det var en Janne Andersson förbannelse. Ja, man har väl ett litet steg till Salernitana också. Ja, man har mer koll på tränarna i Serie B än spelarna, tänker jag generellt. Har man? Ja. Ja, men De Rossi är väl i Spal. Inzaghi är väl i Benevento, om han är kvar? Nej, han är inte kvar där, men han är kvar. Ja, okej, då är han kvar. Han är ju i Regina. Grosso, var det annars alltså? Frosinone, ja, titta. De vi runt fick med lite Serie B. Ja. Ja. Och det var inte jag, det var inte mitt nej, fel. Nej, det var det faktiskt inte. Det var mitt fel egentligen. Ja, men tack för idag, Christian och Samuel. Tack själv. Imorgon så är Fotbollsmorgon tillbaka. Måndag, då startar programmet 07.00 som vanligt. Så att missa inte Fotbollsmorgon imorgon 07.00.